Jan Eckerdal heter jag och har skrivit boken Kyrka i mission. Kyrka i mission är en bok där jag provar tanken att missionsteologi på ett särskilt sätt kan vara ett fruktbart redskap att använda sig av i vår tid för att bygga kyrka. Jag tänker mig att i en tid då en församling i Svenska kyrkan kanske kan ses som ett missionsfält och församlingen en missionsstation som kan göra olika saker, så kan missionsteologin vara en hjälp för att hitta formerna för det, formerna och innehållet. Så laborerar jag utifrån det arbetet som har skett i Storbritannien och som går under namnet Fresh Expressions, ett stort missionsarbete som finns där och som nu börjar leta sig in i Svenska kyrkan. Då är tanken att jag i den här boken tar ett halvt steg tillbaka och reflekterar över vilka delar av det arbetet som är en viktig konstruktiv resurs i Svenska kyrkan och vad vi kanske snarare behöver problematisera och hitta andra sätt att göra. Det är Kyrka i mission.